hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Bring up me hearties, yo ho. Yo ho, yo ho, a pirate's life for me. Scoop on, you can do it. Okay. Yeah. And there? In here. Scoop on. Yeah! Woohoo! High five! Levi! High five! Okay, high five. It touched fire. Ow, it burns! Ah! Make it stop! I'm burning. What the hell? Skulle höna bara forgotten forever. Nej, det är få på hörs. Att chicks ska till köner. Chicks. Ja, jag ska få... Jag ska ge, jag får lova till chicks läsa. Nej! My chicks! No! Jag kan inte hejta, det känner jag då... Jag säger så väl att klättra stiger. Säger då att... Vad gör han här? Jag klättrar ner till stiga. Get back there! Ich kvälla där. Nej, inte släpp upp och vänta. Det är sant det var högt. Jag så kommer vi få att det är inne i... Kom här Velo, Levi, kom här. Man kan inte bara runt om mig. Kom här Levi. Captain, push! Push that mother! Jag börjar, Push that motherfucker! Han ska in också här. Innast till... Jag vet inte också innast. Kommer det när jag säger. Yeah! You love me? Ja. You love me? Okay, you love me. Jag väcker för en kick. Ska jag spela här? Jag är back för att kulla inte där! Jag väcker dig! Jag druckna. Ja, att jag får det att komma upp att. Heck. Simon, I told you. Vi kom till... Jag att jag låta dem. Simon. Att jag låta dem upp. Så var flyger. Real smooth. Du ska ta punishment like a man. Kom här. Medicin. Ja. Kom här. Lev så svår. Hej då, det är äggoslut. No! Det är äggoslut. Alltså jag tar en creeper. That's so good. You love me? Levi. And Enderman. Enderman detected. Okay. Dräppt att med chicks. Enderman, you hit it there, stupid. Stupid face! Ställ it in chatten. What the stuff? Dräppt it in chicks. It burns! Det känns Frätar han då? Vad gör han? Jag så frätar. Wow! Hur slår mig? Det dodger vi som tema. Alltså ett seriöst när jag ändrar med det dodger vi som... Esbern så väcker från... What the... Det här är ett experience att du. Ja. Nej! Vad är det? Jag vet inte hur det är. Hur snackar jag nu, Levi? Kan jag tänka? Jag vet inte, jag är också stil. Det var inte att du tog det. Är en pickaxe, Esbern? Ja, nu kommer jag tänka något där. En pickaxe ligger framför mig. Jag skriver några öxla och pickaxe. Det är tvär. Tvär. Ska det här, Iger, du tvär hava. Du gör det här. Inte? You want this? You want this? Yeah, you so. want this? I had that for an emergency. Ja. Ja, titt. Här letar jag coola lugg, eller? Så är det med. Fuck. My kingdom. Ja. Du vill säga en? Jag glad fires. Jag tror inte. Du tror jag är rätt. Nå, det minns att James Humpage in när du dräpar dig. Hallå? Ja, kan du? What? Ah, shit. Skulle du ha ett deras Esbern? Ja, det var det.
Ow! What the? Oh, Too bad, du först två. tack. Oj, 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 oj. Kan hända Levi? Det är bra också det. Enderman! Och han råpar faktiskt. Shit son. Vad gör på en jobb Enderman? It's the Esbern. En Esbern. Kan du? Wow, är skelett ut då. Ja, man var skelett på sig. Wow! Nice find, Simon! Wow, jag fick ett achievement, Monster Hunter. What is that? Nej, jag gick efter Enderman, så. Är det han? Han är ju. Vars mer är det? Hey man. Quillan shit chat man. Det är okej. Wait, ta plötsligt shit till långt. Ja. Jag lämnar bara. Jag tar inte. Jag börjar lämna backa. Han kommer! Ah, på bilen. Jag tar slut. Ja, jag går det. Åh, hej Esbern! Oj. Tack allt, så kan jag lämna bara. Jag vet inte hur svårt jag är. Han kämpade bästle. Ja, 8-4 lev. Vad? Här, motivational. Här, nu sitter jag knappt. Jag kan liksom Janne. Så det. Gunpowder här. Sitter på ille. Han sitter fast det visst. Jag vet inte när jag tyckte det är ägg. Jag har alltid ägg och Jan. Yeah, our egg, bro! Vad ska jag klaga då? Kan jag grön här? Oh. Shit son. Levi, jag var flott skiltja där. Oh. Screeper! Var väck! Kvar! Screeper! Han får bara till kistan så där. Och här! Come on! Ska jag hacka på ett jag ska björka Simon? There we go. Åh. Love's in the air. Ow. En creeper är attached job. Oh, you shitting me. Inni i munnen etla. Han pjat tuinon deluxe. Och jag hade det av. Då igen. Halt inte. Jag är bara skådden tvärför. Johan Döjer, Scuffle Experience. Skutfull. Ja, jag kan det. Hade han cool mat det rätt alltså. Yes. Shit on attached något av det. Så snäckla. Love. Jag Chick tror. love. Ja, någonstans. Where is it like a lesbian chicks making out? Wait, det är vuxna på ja. Ja, det är stylet. Ja, så mycket jag Alltså laser. Släpp bara en laser. Kvar. Så mycket fina mig. Jag tackar släpp laser. Oh, sick bastard where it all. Shit du. Så. Lite kunningar. Alltså. Så fullvuxna kullungar. Kullungar. Ja, jag får lägga väst. Ja. Oj. Disconnect du med bra. Yeah. Så är man. Hur så följt till självan att dräpa ting. Så kan inte vi prata om pyramiden pladdren? Jag vet inte, ska vi göra det? Maybe. Tycker Esbern på en. Quite. And I'm back. Speaking of the devil. Ha, jag har alltid vidare att säga. Ha, sagt. Okej. Jag checkar upp att du faktiskt tog på. Så är spårningen. Tycker Esbern sa du på nu, right? Ja, okej.
Esbern, jag ska visa ett trick. Ige, hick här. Hick. Och så? Wow. Klart det helt du en beine. What? Oh ja. Ja, ta det. Ja. Ägg. Hej Simon. Hej. Eller Mara Chicks. Så kvar är love in the air när vet jag. Och då bara vuxna. Man får alltså kunna. Faktiskt tjötar det. Damn jag. Hej, jag har inte koll. Jag får in ett koll. Love is in the air. Finns Oh, det ja. något? Jag ska spela Esbern med effort jag vet om ett av det. Ja, Ska du bara love is in the air. Jag tänker. Bara hoppas jag sätter på copyrightet. Ja, no. Cake. Först du med? Ja, så. It's a Spider-Man making always love to a chicken. Okej. Oh, Det looks som att jag säger nipple inte en. yeah. Do you say I have nipples? Nipple because I have nipple because I don't have it yet, but I have it. Not yet. Oh. Kick mig nästan på dig. Det är därför kunde. Jag har inte kidnappat dig. But jag har någon just nu. Esbern. Halt. Ja. Kan jag hon? Halt där med en hjörne. Okej. Så kan du få ta sig attention hvis inte gör så ser. Sådan. Okej. Jag hade attention så jag kunde. Inte tack attention. Jag har ökten attention Esbern. Ja, det är det. Jag släppte lugga. Jag vill inte att det är Levi. Kom här. Okej, jag vet inte hur du får ta in här. Vill jag ha det, men... Här squid och i täpplen by the way. Shit ain't true man. I don't believe this. I have to see it to believe. Yeah. I believe. Okay. Allt åt en kick. För jag har. Allt åt en kick. Wow, squids, welcome back. Oh my god. This ain't true. Because it ain't true. Because yes. Så det passar inte, okej. Jag ser inte mening. Kom ut. Nej, Esbern, Esbern. Kan det? Esbern. Kvoi filtras ni kött nummer? Om 80 filtras nummer. Det känns. Kom här. Ja, jag filtrat något här så imorgon. Okej, nu har vi kommit att börja träppa rest. What? Fan så kunde in. Träffa han säger. Ja. Murder. Ikke kick från oss för. Kom igen. Jag ska bara. Ja. Yes. Alltså. Read more. Da. Okej, kom ut. Släppas det inte någon? Kunde inte en. Han till och gå. Kunde inte nu. Esbern, vi klarar att spela Sunshine. Love it. Jag vet inte hur det Love is in the air. Jag vet inte hur det är. Vi får jag den här hinna sena. Hur ser det logisk? Det är bra. Det har fått på att det blir det så i det spelet. Oh well. What the? What is going on? Ett JP's i röden, skuddan. Åh nej! Fan, jag säger den. Jag går färdig i rum och skoppa. Så är det. Okej, Esbern, koordinater. Kada väck, kada ur handen gör det. Kick efter mash. Okej, klarar. Ja. Yeah.
knappt lite käppstorn hade. Det ser stö. Åh shit alltså gott ut. Nej, kan du då? Det kunde du spela vi Levi alltså. Jag kan att det ska något nice ju. Åh shit. Jag är lov kolven under utlägga. Ja, det blev väl rymma säger det. Hej bro. Borde man just get en allt hackre? Ja, det är just. Ta rymma att låta inne. Jag får in ett några gär. Det var på boy. Love it. Got the hint now. Nummer 8. Jag låter nyckeln, låter nyckeln. Åh. Katte. Så fint. Okej, vi börjar vid sägen nu, va? Äggryser. Ja, säger du att Subgreaser. Ersto. Skiten. En pökvät. Skiten? Ska jag skopa alla vi? He knows his master, yo. Vi hade inte det sig. Jag kanske gå. Går det kanske det här? Okej. Perfectly safe material. Så vet jag inte om vi bara tar vanliga horor sen fyra. Nej, det är perfekt. Yo. Ja, men hvis du tycker att det är så. Det tar så hjärta banner. Fuck. Esbern, det är inte så stund av framfallt ut. Ah! Nej. Kan man ska två hår så? Pivorna. Det kan man nog. Jag sa hur det små 8 tror jag. Det till cowboyaktigt, inte? Liksom bara Jag tippar ett tyst två. men det startar. Jag har några massa träer så jag kan... Nej, jag snackar som jag menar så hår som vi har. Är det tjej vi här? Okej, Esbern. det är det. Jag snackar med så hår som vi håller. Jag vet. Ja, det är det. Inte bara. Det är det. Så jag kan säga jo. Jag var inte att det håller, då var det en 8 pja och så en ont. Nu vet jag vad en mening. Det är väl med det.